I Sverige har vi ett problem med matchning mellan lediga jobb och arbetssökande. I slutet på 2016 så hade vi ungefär 100 000 lediga jobb och 300 000 arbetssökande. Och naturligtvis så handlar det om att vi måste se till att de som är arbetssökande får den kompetens de behöver för att kunna fylla de här lediga platserna. Och det kan bland annat ske genom utbildning såklart. Och vuxenutbildningen spelar en väldigt viktig roll där. Så matchning är någonting som många myndigheter i Sverige och alla kommuner jobbar med, och även branschorganisationer självklart. Det sker pågående löpande diskussioner kring det här. Inom vuxenutbildningen så kan det handla om att försöka hitta individerna som står långt från arbetsmarknaden, som inte vet om att de faktiskt har rätt att läsa svenska för invandrare eller att läsa kommunal vuxenutbildning på grundläggande nivå. Alltså motsvarigheten till grundskola. Och då måste kommunerna jobba väldigt hårt och få stöd av staten att hitta dessa individer, utbilda dem, ge dem förutsättningar för att klara språket och få yrkeskunskaperna för att komma ut i arbetslivet. Och det är en lång process, speciellt för sådana som har väldigt kort utbildning, nyanlända med kort utbildning. Kanske bara gått något år eller några år på skolan, kanske inte alls på grund av att de kommer från krigszoner eller liknande. Så att det är en process, och nu från 2018 så har vi något som heter utbildningsplikt. Och då ska de som har kort utbildning, de måste gå en utbildning för att sen kunna komma in på arbetsmarknaden på sikt. Det finns också en problematik i Sverige med att vi traditionellt har sett att man först ska läsa svenska för invandrare, sen ska man läsa på grundläggande nivå och sen på gymnasial nivå. Men så står det inte i lagen. Det står att man ska kunna faktiskt läsa på olika nivåer samtidigt med hjälp av modersmålsstöd eller studiehandledning på modersmålet. Och det är naturligtvis kostnadsdrivande för kommunerna, men det är någonting som jag tror att vi alla måste jobba på. Att hitta dessa individer och hjälpa dem att så effektivt som möjligt lära sig språket, lära sig de yrkeserfarenheter och kunskaper de behöver för att komma ut på arbetsmarknaden. Så det är liksom sammanfattningsvis då, så handlar det om matchning, det handlar om att försöka rekrytera elever och det handlar om att försöka få dem att se möjligheten att kombinera olika typer av studier för att nå ett mål.